God morgon och välkommen till TV4-nyheterna. Här inleder vi med det kraftiga snövädret som just nu drabbar Mellansverige. Det snöar kraftigt i norra delen av landet nu på morgonen och upp till 50 cm snö väntas falla över östra Hälsingland och Västernorrland. SMHI har utfärdat en klass 2-varning för snöfallet och många skolor i flera kommuner håller idag stängt. En som har vågat sig ut i det här ovädret är vår reporter Marcus Noterius. Ja, hur allvarligt är läget, Marcus? Snöfallet påverkar ju inte bara skolorna. Nej, men precis. Och det är ett allvarligt läge. Trafiken kommer att påverkas idag. Och Trafikverket har ju gått ut och sagt att om man inte absolut måste ut på vägarna så bör man hålla sig hemma. Det är tåg inställda. Vi vet inte hur flygtrafiken påverkas. Det snöar ganska kraftigt här i Sundsvall nu. Och det blåser också som gör att snön driver in över vägbanan. Och vi har kört runt här nu lite grann. Och på sina håll är det ett par decimeter snö redan på vägen. Och det här snöandet ska ju fortsätta under dagen och till och med bli ännu kraftigare. Så att det kommer att bli besvär i trafiken idag. Okej, det där ser inte så härligt ut. Du får gå in och värma dig. Vi får återkomma till dig senare, Marcus.